Det var ju tur att jag filmade i alla fall. Cyklehästen. Vart är det någonstans? Billons ridklubb. Ja. Nu ska vi alltså rida. Har du Johan? Här har du en häst. Nu drar vi. Snyggt. Ingen gren. Emma gren. Kungsven. Fan vad det är jag som är döden. Vem är du?